Annika Karlsson. Lotta Olsson, Moderaterna.
Martin Kinnunen. Alexandra Fölker. Hej, Tina Akitoft också med nu. Maria Strömqvist är med. Förlåt, nu hörde inte jag de två senaste som anslöt. Tina Akitoft. Maria Strömqvist. Tack. Ludvig här. Ludvig här. Tack. SD kan anmäla Ludvig Aspling till att ställa fråga till statsministern sen. Den första. Hej, Amanda, Miljöpartiet. Hans Rosenberg har landat. Martin Kinnunen, jag hörde inte riktigt vad du sa. Var det Ludvig Aspling och sen du eller vad så? Nej, jag menade bara att, Ludvig, att vi tar, det brukar vara en fråga per parti till att börja med, och den kan Ludvig inleda med från vårt partisida. Och vem var det som anslöt nu? Det var Hans Dahlgren. Tack. Så då öppnar vi dagens möte med EU-nämnden som ju är ett öppet möte med information och samråd inför videomötet i kretsen av stats- och regeringschefer den 23 april 2020. Och vi ska ha information och samråd med statsminister Stefan Löfven. Några av oss är här i salen, men några av oss är också med på telefon, däribland statsministern, eftersom vi befinner oss i dessa coronatider. Och vi börjar därför
som vanligt när vi har haft telefonsammanträden med ett upprop. Och därmed lämnar jag ordet till kanslichefen Johanna Möllerberg Nordfors. Varsågod. Tack. Då leds dagens sammanträde av ledamot EU-nämndens ordförande Åsa Westlund för Socialdemokraterna. Hon finns i salen. I salen för Socialdemokraterna finns också Dag Larsson och Mattias Tegner. För Socialdemokraterna vidare Fredrik Stenberg, Anna Wikström, Alexandra Völker och Maria Strömqvist. För Moderaterna i salen Jessica Rosvall och Jan Eriksson. Vidare Elisabeth Svantesson, Lotta Olsson och Hans Rothenberg. För Sverigedemokraterna Carina Ståhl Herrstedt, Martin Kinnonen, Ludvig Aspling. För Centerpartiet Annika Karlsson. För Vänsterpartiet i salen Jonas Sjöstedt samt Ilona Satmari Valda på telefon. För Kristdemokraterna Hampus Hagman, för Liberalerna Tina Acketoft och för Miljöpartiet Amanda Palmstierna. Är det någon som inte är uppropad? Nej, då har vi koll på vilka som närvarar och tjänstgör på mötet. Och jag hörde statsrådet Hans Dahlgren, välkommen. Och jag hoppas också att jag kan välkomna Stefan Löfven. Jag är med. Välkommen statsministern. Och då lämnar jag ordet till statsministern. Varsågod. Tack så mycket fru ordförande och nämndledamöter. Om ett par timmar då så samlas vi igen i Europeiska rådskretsen här för ett nytt videomöte, och det är då det fjärde av det här slaget för att hantera coronakrisen. Man kan ju absolut säga nu att EU-samarbetet sätts på prov. Alla medlemsländer har drabbats, men är ofta i olika grad. Det har rått brist på skyddsutrustning och respiratorer i många länder, och det har lett till att medlemsstater många gånger inte fått den hjälp som de hade önskat. Och just en känsla att bli lämnad i sticket, att andra inte är solidariska när det som behövs mest. Det är klart att det kan urholka förtroendet för EU-samarbetet. Samtidigt har det också visat på handelskraft under den här tiden. Många problem när det gäller rörlighet för människor och varor på inre marknaden har vi kunnat lösa. Och nödvändiga beslut har också fattats på rekordtid. Åtgärder till ett värde av över 1500 miljarder euro kan på olika sätt mobiliseras på EU-nivå för att bekämpa krisens effekter, och det ska då läggas ovanpå kraftfulla nationella åtgärder. Så det här handlar om insatser av sällan skådad omfattning. Ändå pekar prognoserna mot en mycket allvarlig nedgång för Europas ekonomi. Arbetslösheten har som vi vet redan stigit, och vi vet inte riktigt vad som väntar här. Så att få Europas ekonomi på fötter igen, det är avgörande för att skapa jobb och säkra välfärd också här i Sverige. Och i förlängningen så handlar det här också om att hålla samman EU helt enkelt. Och det är i ljuset av det som den här diskussionen ikväll äger rum. För ordförande, på vårt senaste videomöte då den 25 mars så gavs EUs finansminister uppdrag att komma med förslag för att hantera coronakrisens socioekonomiska konsekvenser. Och kommissionens ordförande Ursula von der Leyen ombad samtidigt att tillsammans med Europeiska rådets ordförande Charles Michel komma med förslag på dels hur länderna på ett koordinerat sätt kan lyfta sina restriktioner, och dels förslag på en plan för ekonomisk återhämtning. När det gäller de socioekonomiska konsekvenserna så kom EUs finansminister efter långa förhandlingar överens om förslag till ytterligare åtgärder för att hantera coronakrisen. Och finansministern samrådde då med EU-nämnden inför detta möte. De viktigaste delarna i den överenskommelsen som nåddes då är lån till företag via den europeiska investeringsbanken. Det är lån till medlemsstaterna för att bekämpa arbetslöshet. Och för euroländerna lån via den europeiska stabilitetsmekanismen ESM. Charles Michel föreslår att ledarna på mötet nu ikväll ger grönt ljus att gå vidare och genomföra de här åtgärderna till den 1 juni, vilket jag kan ställa mig bakom. Finansministerna kom också överens om att arbeta vidare med en tillfällig återhämtningsfond för att skyndsamt få igång EUs ekonomi, och man bad samtidigt stats- och regeringscheferna om vägledning när det gäller då den här fondens finansiering och utformning. Så förslaget ikväll är att kommissionen först får uppdrag att kartlägga och analysera vilka behov som finns och sen återkomma med ett förslag. Fonden ska då riktas mot sektorer och geografiska områden med störst behov.
Regeringen menar att en plan för återhämtning är mycket viktig. Men att det inte i första hand det ska handla om att pumpa in pengar genom EU, utan det riktigt verksamma är att vi får igång den reala ekonomin. Vi behöver återställa den inre marknaden, vi behöver stora satsningar på forskning och innovation, och självklart kan en fond ändå vara nödvändig för att ge stöd till de mest utsatta. Och i linje då med en ansvarsfull och budgetrestriktiv hållning så anser regeringen att fonden på olika sätt ska begränsas och villkoras. Och det bör ske genom att storleken på fonden hålls tillbaka, att det ska handla om lån, inte bidrag. Att fonden är betydligt temporär, att stöd till enskilda länder begränsas och att respektive medlemsstats risktagande begränsas. Det blir också viktigt att besluten om återhämtningsfonden och nästa långtidsbudget fattas tillsammans. Det är för att undvika överlappningar och för att det ska stå helt klart hur stor belastningen blir för respektive medlemsstat. Som nämnde vet så är en central fråga i de diskussioner som nu förs. Det handlar om gemensam skuldsättning, så kallade corona-obligationer. Och här råder hårda motsättningar mellan medlemsstaterna, det är helt klart. Regeringen motsätter sig gemensam skuldsättning inom EU. Att länder fullt ut ska garantera varandras skulder är inte i linje med EU-fördragen. Och dessutom urholkar det de nationella parlamentens budgetmakt och skapar dessutom incitament för oansvarig ekonomisk politik. Så min inriktning det är att ställa mig bakom att kommissionen arbetar vidare, tar fram ett förslag om en återhämtningsfond, och då kommer vi ifrån svenskt håll tillsammans med våra likasinnade i framförallt Danmark, Nederländerna och Österrike att driva på för sådana villkor som jag tidigare redogjorde för då. Och vi och våra likasinnade är också kvar vid vår restriktiva position vad gäller långtidsbudgeten. Fru ordförande, när det gäller uppdraget från det förra videomötet till kommissionen och Europeiska rådets ordförande om en exit-strategi och en plan för återhämtning så har de levererats i två steg. Den 15 april så presenterades en exit-strategi med principer och rekommendationer om hur de restriktioner som har införts med anledning av den här coronakrisen ska kunna avvecklas. Det handlar till exempel om att restriktioner ska trappas ner gradvis. Särskilt sårbara grupper ska skyddas. Och en viktig princip är förstås respekt för varje lands specifika förutsättningar. Det andra förslaget, planen för återhämtning, det presenterades i tisdags. Och planen består av fyra delar. Det gäller för det första en fungerande inre marknad. För det andra investeringar. För det tredje ett globalt Europa samt för det fjärde om EUs beslutsfattande. Och när det gäller då den inre marknaden så understryks nödvändigheten av att gå tillbaka till ett normaltillstånd för den här fria rörligheten, men också att fördjupa den inre marknaden för framtiden. Och då är ju bland annat då, eller framförallt om varors och personers rörlighet, men också vikten av grön och digital omställning. Regeringen välkomnar att det är så tydligt fokus på vikten av en fungerande inre marknad som i sig är avgörande för en välfungerande europeisk ekonomi. Däremot så finns det anledning att vara vaksam på hur diskussionen om strategisk autonomi utvecklas. Det finns säkert skäl att stärka EUs gemensamma förmåga på olika områden, men det ändrar inte vår grundsyn när det gäller betydelsen av en fri världshandel och globala värdekedjor. EU måste vara en stark för frihandeln och multilateralismen globalt. Vi har ingen att tjäna på protektionism. Den andra delen handlar som sagt om investeringar och hur sådana kan bidra till en ekonomisk återhämtning. Och bland det som uppmärksammas finns då insatser som redan har beslutats av Europeiska centralbanken, Eurogruppen, Europeiska investeringsbanken och kommissionen, och därutöver nämns då även förslaget till en återhämtningsfond som jag redogjorde för tidigare. Den tredje delen, ett globalt Europa, handlar om hur EU bäst ska kunna stödja en regelbaserad världsordning och hålla fast vid multilateralism och förhindra en tillbakagång till protektionism.
regeringen kan ge fullt stöd till det här. EU ska vara en stark röst globalt också för jämlikhet och en ambitiös klimatpolitik. Och slutligen så behandlades då EUs beslutsfattande och hur det kan fungera bättre i krissituationer. Och det är på ett generellt plan bra. Vi behöver ett handlingskraftigt EU, särskilt i krissituationer. Så fru ordförande, EU-samarbetet sätts som sagt var på hårda prov. Det är viktigt att vi gemensamt för medlemsstater och EU-nivån agerar för att så fort som möjligt stoppa smittspridningen, få våra ekonomier tillbaka till det normala. Och för att klara det här så har det redan fattats beslut som hade varit helt otänkbart för bara några månader sedan. Och det i sig visar att solidariteten finns där mellan EUs medlemsstater. Det kommer att behövas fler insatser framöver och då är det viktigt att vi gör det på rätt sätt. Ambitiöst naturligtvis när det behövs, men alltid ansvarsfullt. Och på så vis så kan vi säkra Europas ekonomi för framtiden samtidigt som vi värnar sammanhållningen inom EU. Vi behöver ett sammanhållet EU också här hemma i Sverige för svenska jobb och för vår välfärd. Tack för ordet, fru ordförande. Tack statsministern för redogörelsen och nu kommer jag lämna ordet till de olika partiernas anmälda talare och i storleksordning. Och då börjar jag med Socialdemokraterna och lämnar ordet till mig själv, Åsa Westlund. Och jag vill just i den egenskapen också tacka för redogörelsen och också för allt det arbete som statsministern och regeringen gör under den här krisen. Idag på morgonen så visade min 9-åring mig ett klipp som hon skrattade åt på YouTube. Och det var förstås coronarelaterat som allt är i dessa dagar. Filmen visade en barnfamiljs reaktion på motsvarigheten till Hesa Fredrik. Och i de 2 första klippen så reagerade familjen med att omedelbart söka skydd på olika sätt. Och i den 3 filmen så reagerade familjen med att fortsätta med disken och tralla med i en sång. Och det sista klippet skulle förstås symbolisera Sveriges reaktion på corona. För så ser ju nidbilden av Sverige ut i de här dagarna. Och som att vi inte skulle gjort någonting för att minska smittspridningen. Men det har vi ju, det vet vi alla som lever i det här landet. Vi har inte stängt ned allt i panik, men även vi har ju förändrat väldigt mycket i vår vardag för att minska smittspridningen och se till att vården klarar av detta. Jag skrattade inte så mycket som min 9-åring över det här klippet. Jag hoppas och tror att det ska visa sig att den här svenska strategin är framgångsrik och att vi ska klara av att platta ut kurvan utan att vidta allt för fyrkantiga åtgärder. Men samtidigt så tror jag att vi gör klokt i att så fort vi får chansen påpeka och påtala att Sveriges strategi inte är så annorlunda som många nu ser det som. Och jag tror att det är viktigt av 2 skäl. För det första så finns det ledare runt om i världen som, tror jag, räds att människors frustration i den här krisen kan riktas mot dem. Till exempel om det visar sig att de har vidtagit för drastiska åtgärder i den här situationen. Och det kan i sin tur göra det lockande att kritisera och tala ned det sätt som Sverige agerat på i den här krisen och också då tala ner vårt land på olika sätt. Och för det andra så måste alla förstå att även länder som Sverige drabbats hårt i den här, ekonomiskt i den här krisen. Det är inte som vanligt här heller, utan vi har också väldigt stora ekonomiska svårigheter. Och om inte vi gör det här tydligt så finns det ju heller ingen förståelse för att Sverige och de andra budgetrestriktiva länderna i EU håller fast vid att vi inte vill se några drastiska ökningar av våra medlemsavgifter till EU. Statsministern inledde sitt anförande med att EU-samarbetet nu sätts på prov. Och jag håller verkligen med om det. Men vi hade knappt klarat oss bättre utan EU i den här krisen. Tvärtom så är det genom de här upparbetade kanalerna som vi har lyckats lösa mycket av de problem som har uppstått. Och det är viktigt att Sverige bidrar till att hålla ihop EU även i den här situationen. Samtidigt så är det väldigt provocerande när Frankrikes president Macron nu talar om att det är dags att visa solidaritet och egentligen menar att det är dags för bland annat Sverige att punga ut med mer pengar. Och det är mer provocerande nu än vad det har varit tidigare tycker jag, eftersom att Frankrikes agerande i den här krisen verkligen inte slagit vakt om EU-solidariteten.
Frankrike tillhör ju de länder som i strid mot reglerna för den inre marknaden förhindrat att skyddsmaterial nått andra EU-länder i akuta behov. Och därför är det förstås, som statsministern säger, bra att EU-kommissionen lägger stor tonvikt vid en bättre fungerande inre marknad i återhämtningsplanen. Och likaså är det viktigt att återhämtningsplanens alla delar verkligen ligger i linje med den gröna given och en ökad digitalisering. Vårt mål ska ju inte vara att vi ska tillbaka dit vi var innan krisen, utan att vi ska stå starkare när det gäller klimatarbetet och vår framtida konkurrenskraft när vi har kommit ur den här krisen. Det vore också bra om Sverige och likasinnande kunde peka på andra sätt att stärka EUs arbete inför kommande kriser för att också bidra till en ökad solidaritet. Det behöver inte alltid handla om pengar och en ökad EU-budget. Vi behöver öka vår egen beredskap men också vår gemensamma beredskap framöver. Och här har ju EU efter varje kris som vi har drabbats av faktiskt tagit steg framåt för att kunna understödja varandra vid till exempel skogsbränder eller andra former av kriser. Och det finns garanterat viktiga steg att ta efter den här krisen också i den riktningen. Två korta saker till innan jag avslutar. För det första så är det ju sjukt provocerande att Ungern tätt in på att de vidtagit åtgärder som går rakt emot rättsstatens principer tillhör de medlemsländer som får störst del av de pengar som nu får användas för coronarelaterade insatser. Efter den här typen av åtgärder så borde det snarare vara så att EU-stödet dras in och Sverige måste fortsätta driva på för att få genomslag på det, för det synsättet framöver. Och för det andra, det finns länder i vår omvärld som i den här situationen agerar på ett sätt som syftar till att splittra EU och vår union och på det sättet stärka deras egen maktposition. Vi måste vara väldigt vaksamma mot det här och därför är det viktigt att Sverige bidrar till att hålla ihop EU och också agera på ett sätt som ändå inte lämnar andra medlemsländer helt i händerna på långivare med en tydlig maktpolitisk dagordning som går emot svenska intressen. Vi socialdemokrater ställer oss förstås bakom regeringens inriktning inför det här videomötet och därmed så tackar jag för ordet och tar på mig ordförandehatten igen. Och då ska jag lämna ordet till Moderaternas talare Elisabeth Svantesson. Varsågod. Tack fru ordförande och stort tack också till statsministern för din föredragning. Precis som statsministern säger så är ju det här minst sagt en mycket prövande tid både för enskilda länder men också för EU som union och samarbetet prövas ju i de här kriserna. Mycket viktigt, jag delar bilden som statsministern har, att vi nu kan hålla ihop unionen, hålla ihop samarbetet och ta oss igenom det här tillsammans. Men kriser av den här arten blottlägger ju också skillnader och olika synsätt mellan unionens länder. Det blir väldigt tydligt när, precis som ordförande var inne på alldeles nyss, när länder nu också vill naturligtvis passa på att göra poänger av att långtidsbudgeten borde vara betydligt större än det som hittills har diskuterats. Och när vi nu också diskuterar olika typer av fonder som är uppe på agendan så blir ju också skillnaden väldigt tydliga. Vissa länder har ju också agerat ganska liksom, offentligt med hur man vill se de här fonderna, vad man vill uppnå. Spanien är väl kanske de som har gått längst. Frankrike har ju också haft inlägg i den debatten med Spanien där man vill se en gigantisk fond med i princip bidrag. Det vill säga så långa lån utan ränta som det i princip blir helt enkelt bidrag då till vissa länder. Så det där blottlägger ju verkligen skillnaden mellan de olika ländernas syn på krishantering. Men jag är lite intresserad av just den här återhämtningsfonden. Jag vet ju att den inte på något sätt är klar utan det är uppdraget som man nu ändå ska ge och det kommer ju en presentation av den fonden till senare. Men det är ändå viktigt för oss att veta lite mer om regeringens inriktning och kriterier för den här fonden. Därför att man kan ändå påverka idag hur den ska se ut. Att det ska vara lån och inte bidrag välkomnar vi självklart. Självklart också att det ska vara tillfällig. Men jag och vi moderater undrar lite mer över ingångarna till den här fonden. Hur ser regeringen på vem är det som ska kunna ta del av den? Vad ska de här kunna gå till?
det är bra att veta när man sätter sig och diskutera med de övriga regeringscheferna lite mer vad det är Sverige tänker propagera för, förutom då att det ska vara tillfälligt och att det ska vara lån. Sen skulle jag också gärna vilja veta vilka andra länder delar de här kriterierna med synen på att, ja, att det då ska vara återbetalningsbart, att man ska betala tillbaka, att det här inte är en fråga om bidrag. Finns det en majoritet bland unionens medlemmar för det, eller är det våra vänner och vi som är ganska ensamma om det? Så det ska jag gärna vilja få svar på. Så lite mer om kriterierna för fonden och vilka vänner vi har i synen på tillfälligheten och synen på lån. Tack. Tack så mycket, Elisabeth Svantesson, Moderaterna. Och då går ordet till Sverigedemokraterna och Ludvig Aspling. Varsågod. Tack så mycket, fru ordförande, och tack så mycket, statsministern. Jag har lite dålig signal här, så jag hoppas att jag uppfattat allting korrekt. Och jag hoppas att ni kan höra mig ordentligt också. Vi instämmer i stort i lägesbeskrivningen. Det här är en väldigt tuff situation som sätter unionen på prov. Men vi vill också mana lite grann till eftertanke. Det är ju tyvärr så att EU har inte alltid visat sina bästa sidor när det har satts under press. Det vet vi ju. Och risken finns ju att även den trenden kommer att fortsätta, även i den här krisen. Det är också viktigt att komma ihåg att sammanhållning är ju naturligtvis eftersträvansvärt, men inte till vilket pris som helst. Men vi kan inte låta den här krisen kidnappas av personer som vill använda den för sina, så att säga, ordinarie syften, det som de önskade även innan krisen. Vad det gäller den tillfälliga fonden så tycker vi att ståndpunkten ser bra ut i och för sig. Men jag är lite fundersam på ungefär samma frågetecken som Moderaternas ledamot hade. Storlek och horisont. Kan statsministern ge någon mer information där hur man har tänkt? Och hur pass stora till exempel summor man kan tänka sig att acceptera. Lån är naturligtvis en förutsättning för oss, men lån kan ju vara mer eller mindre koncessionella. Om vi pratar väldigt koncessionella lån så börjar vi glida över i bidrag, och det vill vi absolut inte se. Så jag undrar lite grann hur regeringen har funderat kring det. Vad det gäller den gemensamma skuldsättningen då, Eurobonds, så uppfattade jag inte att regeringen kommer att säga nej till det. Jag uppfattade att man var skeptisk, men inte att man inte söker något mandat för att kunna acceptera en sån lösning. Jag är jätteglad att statsministern nämnde fördraget. Artikel 123 och 125 finns ju fortfarande där, även fast de har, så att säga, trampat på tidigare. Men jag undrar om det är så att regeringen fortfarande försöker ett mandat för att kunna säga ja. För i så fall vill vi avvika. Vi vill inte se någon gemensam upplåning på det sättet. Jag undrar också, när man pratar om de åtgärder som vidtas tillfälligt av unionens institutioner eller av medlemsländer i och för sig, så tror vi att det är viktigt, och det här har vi ju tjatat om förut, att man lyckas enas om objektiva kriterier för när krisen är slut. Så att alla kan vara överens om en tidpunkt när de här tillfälliga åtgärderna ska upphöra. Har man inlett några sådana diskussioner? Det skulle jag vilja veta. Vad det gäller budgeten, kort bara, så anser vi att den gröna given bör pausas och att de medlen bör användas för att hantera den här krisen istället. Men det vill jag stanna där och också önska statsministern lycka till. Tack. Tack, Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna. Och då tar vi Annika Karlsson för Centerpartiet innan vi släpper in statsministern igen. Annika Karlsson, varsågod. Tack, fru ordförande, och tack så mycket, statsministern, för genomgången inför videokonferensen. Det är i kris och i nöd det är då som vännen prövas. Och det är klart att det kändes ju som inledningsvis som att vi kom lite på efterkälken. Att det var många länder som vidtog egna åtgärder som inte var i linje med vad EU-samarbetet faktiskt bygger på överhuvudtaget. Så att den här biten med att komma tillbaka till att få bort exportrestriktionerna och faktiskt komma tillbaka till öppenheten mellan länderna är ju helt avgörande. Både för att EU ska ha
en trovärdighet i sitt arbete, men också för möjligheterna att få den inre marknaden att fungera på ett mycket bättre sätt än vad den gör i nuläget. Även om vi inser att det kommer att få ytterligare konsekvenser ett tag innan allt är på rull. Så att den delen tror jag är oerhört viktig, att fortsätta att poängtera att det faktiskt ska bort. Det som var lite intressant att se var ju att där fanns inte de vanliga linjerna mellan öst och väst eller nord och syd, utan det blev ju helt nya konstellationer som valde att använda sig av att stänga sina gränser än vad som normalt sett är linjer där man förenas eller inte förenas kring gemensamma ståndpunkter. Men den tror jag är oerhört viktig att fortsätta poängtera. Och det arbete som är gjort hittills, så kan jag bara instämma i tidigare talare som konstaterar att det är oerhört provocerande när de länder som samtidigt frångår ytterligare andra gemensamma spelregler där vi har ställt oss bakom en rättsstat och folkrättsliga frågor där Ungern och Polen och andra länder går helt i motsatt riktning. Och så är det de som får del av det stöd som betalas ut. Och då tror jag det är mer än vi här hemma i Sverige som reagerar på det, utan då finns det många som också tycker att det blir en väldigt konstig del. I de delar som sen gäller i nästa steg, så både det här arbetet med sig till att säkra den inre marknaden, och jag tycker att det är oerhört bra signaler från kommissionen att inte bara återställa utan också se till att fördjupa och säkerställa att det här inte är någonting som så enkelt kan förändras igen. Men också se till att det stöd som vi tänker oss ska finnas med, det ska vara rätt riktat. Det ska gå till dem som verkligen behöver det. Det ska vara tydligt definierat vad det ska ha för mål. Men att det också finns de kraven på återbetalning. Att det här är ett sätt att solidariskt hjälpa varandra, men att det faktiskt är varje land som har ansvar för sin finansiering av olika insatser och åtgärder. Och därför så måste det också finnas en tydlig riktning på det här, att det också ska kunna återbetalas. Jag nöjer mig där. Tack så mycket. Tack så mycket, Annika Karlsson, Centerpartiet. Och då lämnar jag ordet till statsministern. Varsågod. Tack för det, fru ordförande. Börja då med ordförandes egna reflektioner. Så först är det viktigt att ta upp det här med just nidbilden av Sverige. Och här vill jag bara påpeka vikten att vi alla hjälps åt att rätta till den här bilden. Naturligtvis regeringen är på den. Vi arbetar via statsråden, utrikesdepartementet, utlandsmyndigheterna. Och sen vet jag också att Sverigeinstitutet har ett intensivt arbete igång. Vi kan se att det finns lite, inte på något vis att ha svängt, men det finns andra tongångar också nu på senaste tiden i tysk media, i några andra tidningar också. Så att vi får helt enkelt fortsätta där, och vi kommer göra det, fortsätter. Vi har ytterligare en planerad internationell pressträff, och det kommer mera den, för det där är oerhört viktigt. Jag håller med vad gäller då det här med agerande, bristen av solidaritet här i ingången av det här, och men det är också så när vi nu och behovet av att ha en bättre koordinerad återgång, och där i ligger också att vi håller i det i Sverige fullt stöd för Green Deal. Vi ska inte, precis som ordförande säger, vi ska inte återgå till det som var, utan vi ska faktiskt göra något bättre här, och klimatperspektivet måste finnas med här. Det har inte blivit mindre viktigt med den här krisen. Jag delar också uppfattningen om att det är klart att det ser väldigt provocerande ut det här med Ungern. Det som har hänt nu är ju då att det är på innevarande budget med medel som inte har tagits anspråk, och då blir det så att Ungern ser ut som, om man nu tar de här anspråk, då ser ut, ja, då blir det helt enkelt så att då just den delen blir med. Jag ser också det provocerande i detta. Men självklart så har regeringen då däremot ögonen på. Alltså skulle vi ha ändrat det, då har vi varit tvungna att förhandla om hela nuvarande regelverket, och det hade tagit för lång tid. Men däremot för framtida stöd så måste man naturligtvis hålla i att man står upp för unionens värderingar exempelvis.
Moderaterna och Elisabeth Svantesson då, så tror jag delar uppfattningen där om att se upp med eventuella åtaganden och ekonomin, och att det är en stor skillnad mellan, i synen mellan länder, så är det, och därför måste vi verkligen vara på den här. När det gäller kriterier för fonden så räknar det upp några, och vi är väldigt tydliga för att det här ska inte vara bidrag utan lån. Vi vet exakt inte alla länders uppfattning efter en sån här diskussion. Men det är helt klart att de här så kallade F4, Frugal Four, alltså Sverige, Danmark, Österrike, Nederländerna, jag tror att det är fler som nog också vi har med i den diskussionen. Men också många som ser det på ett annat sätt. Så exakt den balansen, den kan jag inte i dagsläget avgöra. Det är också så att när det gäller då vilka kriterier, så jag nämnde några som sagt, va? Det måste vara begränsat i tid, i omfång, det ska vara lån, inte bidrag. Vi måste begränsa och tydliggöra respektive medlemsstats eventuella risker, och det är därför också den här gemensamma åtagandet, riskåtagandet, inte kan, det får inte finnas helt enkelt, för då blir det väldigt otydligt. Men sen är det också, ingår det då, för att tydliggöra svaret här då, att i uppdraget till kommissionen ingår att kommissionen ska göra en analys av också behovet som finns. Och det stärker ju Sveriges uppfattning att vi vill först också veta. Det är en sak att säga en summa pengar, men, och den kan man alltid liksom hålla på att trissa upp. Men vi menar att kommissionen nu först ska, och det är det som är Charles Michels förslag här nu, ge kommissionen uppdrag att först göra analysen. Hur ser behoven de facto ut? Och då blir det lättare sen att se vad vi kan bejaka och eventuellt inte bejaka. Så att den delen är kvar. Jag hoppas att det kan vara ändå, det bästa svaret jag tror jag kan ge nu till på den frågan. Sverigedemokraterna Ludvig Aspling då, stämmer att EU har inte visat sig från sin bästa sida i inledningen här. Och jag vill återigen vara tydlig med det, att det är inte bidrag vi pratar om. Alltså den här tillfälliga fonden, jag sa det också i inledningen, regeringen motsätter sig gemensam skuldsättning inom EU. Och vi är också tydliga på det här, att när det gäller fonden här så är det inte bidrag utan det är lån som vi talar om. Och därmed, tydligheten till nej till Eurobonds också. Så att, och avslutningsvis där, när det gäller då objektiva kriterier, så menar vi också att ja, så måste det vara för när det ska ske. Men det kommer också vara olika i olika medlemsstater, för man är i olika faser. Men har några kriterier då för när man ska agera, så att säga. Det finns det, men tiden för agerande kommer säkert att skiljas åt beroende på var man är. Centern och Annika Karlsson då... Jag delar helt uppfattningen att vi måste bli bättre på sammanhållningen här i nästa fas. Samma syn vad gäller Ungern har jag redogjort för. Jag tycker också det sista som Annika Karlsson säger är väldigt, väldigt viktigt, att just det inre marknaden som ska inte bara säkras, utan vi vill fördjupa den. Därför att det är där vi ser den stora ekonomiska fördelen med samarbetet här. Och det är därför vi lägger tyngdpunkt på den och inte lägga all tyngdpunkt på varken långtidsbudget eller tillfälliga fonder, utan det är det här som är det långsiktigt starka, och därför så ska också stödet ska vara riktat, som Annika Karlsson är inne på. Det är därför vi vill att kommissionen gör den här analysen. Var är egentligen behovet? Det kan uttryckas både geografiskt, det kan uttryckas sektoriellt och så vidare. Så att det är det vi vill se först, och sedan också vi ska ha. Det finns en solidaritet här som är viktig att hålla i, men, och det kanske är en av de viktigaste insikterna, precis när Annika Karlsson pekar på här, medlemsstaternas ansvar. Vi kan liksom inte flytta över allt ansvar och alla förhoppningar på EU-nivån, utan respektive medlemsstat måste ha ett ansvar här, har ett ansvar för dagens ut som det gör också, så att det tycker vi är viktigt. Sen kompletterar vi naturligtvis både med en budget, stöd gemensamt och så vidare, men medlemsstaternas ansvar är oerhört viktigt att hålla fast vid. Tack för ordförande.
Tack så mycket statsministern, och för allas kännedom ska jag också säga att vi verkar ha haft teknikstrul här tyvärr. Så att det har inte gått att följa på webben fram tills nu. Nu ska den vara uppe. Tekniken här har fungerat så att det ska finnas möjlighet att lägga upp det här i efterhand. Det är den informationen vi har just nu, men det har varit liksom fel på själva webben under den här tiden, tyvärr. Och då går vi vidare i talarlistan, och då blir det Jonas Sjöstedt från Vänsterpartiet som får bli först ut på webben då. Varsågod. Tack så mycket. Och tack ordförande för ordet, och tack statsministern för redogörelsen. Den här motsättningen och låsningen som vi ser nu, den kommer ju från eurogruppen, där man under en längre tid har haft en djupgående konflikt om coronabonds och att ha en gemensam upplåning för att hjälpa olika länder. Jag tycker att det är rimligt att den frågan i huvudsak hanteras i eurogruppen. Vi har i folkomröstning bestämt att behålla en egen valuta, en egen penningpolitik och en egen upplåning till vår egen statsskuld. Det är en rågång som måste hållas även i kristid. Det var det vägval som svenska folket gjorde, och jag menar att det var ett klokt vägval. Och med det så måste också varje tanke på gemensam upplåning med EU-länderna avvisas. Det tycker jag är viktigt, och jag uppfattar också det som regeringens hållning. Euroländerna har ju en mekanism, ESM, som delvis redan är i användning och som kan användas ytterligare i en krissituation som denna. Och det är euroländer som har varit pådrivande i det här, inte icke-euroländer. Däremot har ju hela unionen andra verktyg som kan användas i den här situationen. Jag tror att det mest kraftfulla verktyget som kan användas är den europeiska investeringsbanken, som ofta underskattas. Den har ju en enorm utlåning. Den har den bästa möjliga rating för upplåning på finansmarknaderna. Den har möjligheter att tidigare lägga projekt. Den har en apparat för utvärdering av insatser som fungerar. Och att öka och tidigare lägga Europeiska investeringsbankens utlåning kraftigt, det tror jag är ett väldigt verksamt medel om man tajmar in det när ekonomin vänder uppåt igen. Men då ska det vara projekt som har rätt klimatinriktning. Det ska vara en del av den gröna omställningen. Och där tycker jag också att den svenska positionens tyngdpunkt bör ligga. När det gäller då den långsiktiga budget som man nu förhandlar, eller ska förhandla parallellt med detta, så är det ju så att Sveriges möjligheter att bidra ytterligare till EUs budget har ju minskat med den här krisen. Vi har ju en kraftigt ökad upplåning det här året till statsskulden. Allt annat, ja, vi kan se att det händer, vi vet inte hur mycket. Och det är att våra möjligheter att öka med EU-medlemsavgiften har ju gått ner kraftigt. Och därför tycker jag det är viktigt att man håller det mandat som riksdagen har gett. Att det handlar om att inte öka vår insats som andel av Sveriges BNI. Istället är det så att behovet av reformer av EUs utgifter är större än någonsin för att kunna ha en budget som är relevant i den här typen av krissituation, och det är ju inte utformningen på dagens budget. Jag tror att pressen kommer att bli stor på Sverige och andra länder att gå in med garantier för lån. Att vi ska ha garantier för lån till andra länder som kan bli mycket omfattande. Det handlar ju då om att låna ut till länder som är hårt drabbade av coronakrisen, Italien, Belgien, länder som redan ligger på en skuldsättning över 100% av BNP. Ja, riskerna är ganska stora med den typen av utlåning. Jag skulle bara understryka hur viktigt det är att statsministern återkommer till riksdagen inför varje sån diskussion och inte gör några utfästelser. Mitt parti är mycket skeptiskt till att vi ska gå in med garantier på enorma belopp med den svenska statsbudgeten som grund. Tack för ordförande. Tack så mycket, Jonas Sjöstedt från Vänsterpartiet. Då har vi Hampus Hagman, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack fru ordförande, och tack också statsministern för informationen här tidigare. Det är ju uppenbart att coronaviruset får stor påverkan på våra ekonomier och att det krävs insatser för att stödja samhället att ta sig ur denna kris. Och inte minst handlar det om insatser för att rädda företag och jobb. Kristdemokraterna ser att det är nödvändigt med insatser, men det måste samtidigt vara grundläggande att insatserna är pricksäkra, effektfulla och tillfälliga. Vi har ju här i EU-nämnden tidigare inför finansministrarnas möten talat om att finanspolitiken och arbetsmarknadspolitiken är nationella ansvar, och jag uppfattar att det finns en bred enighet om detta bland Sveriges partier. Men givetvis har EU också en viktig roll. Det måste vara grundläggande. Det måste vara Sveriges grundläggande inställning att insatser på EU-nivå ska göras när det går att visa att de har en större effekt än om enskilda länder gör det.
När det då gäller den så kallade återhämtningsfonden så är det självklart att det är lån som det handlar om, och det är bra att statsministern är tydlig där. Vi stödjer den linje som statsministern ger uttryck för här, att budgetrestriktivitet ska gälla även nu och att de belopp som diskuteras måste hållas nere. Att insatser som görs med anledning av coronakrisen måste vara temporära och att det måste finnas mekanismer som säkerställer detta. Att det sätts upp detaljerade kriterier för att säkerställa att stöd ges till effektiva åtgärder och till länder som drabbas hårt. Och dessutom måste de här åtgärderna samordnas med långtidsbudgetprocessen så att kostnaderna inte drar iväg. Det här är generella ingångar från oss. Nu behöver ju kommissionen återkomma med konkreta förslag som vi kan ta ställning till och där vi ser vad det här innebär för Sveriges del. Och utan dessa så går det ju förstås inte att ge några definitiva besked om mandat till regeringen. När det sen gäller långtidsbudgeten så är det viktigt att de principer som vi har fört fram tidigare från Sveriges håll också fortsätter att gälla. Långtidsbudgeten ska ju gälla ända fram till 2027 och den kan inte bara präglas av coronaåtgärder, utan de prioriteringar som vi tidigare sett som viktiga kommer att vara fortsatt viktiga. De tidigare svenska ingångarna om budgetrestriktivitet, om att hålla ner den svenska avgiften och att satsa på en modern budget bör gälla även framgent. Och vi ska inte heller backa på de krav på konditionalitet som vi framfört tidigare. Tvärtom, som flera har framfört, det finns ju snarare anledning att skärpa kraven i ljuset av hur vissa medlemsstater agerat under de senaste veckorna. Och avslutningsvis, den gemensamma inre marknaden och den fria rörligheten måste värnas. Det är grundläggande för Europa och för vårt välstånd och vår välfärd, och det måste vara prioriterat att få detta att fungera igen. Så med detta sagt, jag önskar statsministern lycka till på dagens möte och tack ordförande för ordet. Tack så mycket, Hampus Hagman, Kristdemokraterna, och vi går vidare med Tina Ackertoft, Liberalerna. Varsågod. Tack så mycket statsministern för redogörelsen. Jag har fått svar på flera av de frågor jag hade. Delvis rörde det Tysklands krav på att kommissionen ska behöva kartlägga behoven som då ska lägga till grund för fördelning av lånen. Och där har jag förstått att det kommer så att ske. Men min andra fråga som jag också skulle vilja lite förtydliga. Finns det en diskussion, eller hur låter diskussionen när man pratar om att ställa villkor? Det vill säga att mottagaren måste upprätthålla en rättsstat för att få åtnjuta dessa lån. Hur går diskussionen där? Och också liksom de krav på ekonomiska reformer som också har diskuterats som ett av krav, villkoren för att mottagaren skulle kunna få lån. Hur går de diskussionerna? Sen finns ju mycket att prata om här när det gäller samarbete och EUs framtid naturligtvis. Men det tror jag att vi, dels har vi tagit det många gånger tidigare och dels kommer vi få ägna mycket av framtiden åt detta senare. Men just här och nu så är det frågan om vi behöver få svar på för Liberalernas del. Tack så mycket. Tack så mycket, Tina Ackertoft, Liberalerna. Och vi går vidare till Miljöpartiet, Amanda Palmstierna. Varsågod. Ordförande, tack för ordet, och statsministern, tack för redogörelsen. Det finns flera saker i förslaget till återhämtningsplan som är mycket viktiga för Sverige och som Sverige behöver vara en tydlig röst för. Jag vill då särskilt understryka att det är omissligt att fonden går till en green transition, en grön återuppbyggnad, till klimat och till en cirkulär ekonomi. Och precis lika viktigt är det att medlemsstaterna upprätthåller demokratin och uppfyller rättsstatens principer. Och sen finns det förstås saker som väcker frågor. Det är väldigt viktigt att pengarna används ansvarsfullt. Att statens principer ska uppfyllas och medel till klimat och grön återuppbyggnad ska gå till just det. Det behövs med andra ord tydliga villkor och uppföljningssystem för att få medel och lån. Och den andra oron är förstås kring hur allt det här förhåller sig till EUs långtidsbudget. Och oro också kring att Sverige ska tvingas in i att bli garant för stora lån. Och här är det ju alltjämt mycket viktigt med en restriktiv hållning. Så för att summera då, är det viktigt att Sverige är en tydlig röst för klimat och en grön återuppbyggnad för demokrati och rättsstatens principer.
för en ansvarsfull användning av pengar med tydliga villkor och uppföljning och att vi fortsätter hålla fast vid en budgetrestriktiv linje. Tack. Tack så mycket, Amanda Palmstierna för Miljöpartiet. Och då lämnar jag ordet till statsministern. Varsågod. Tack för ordförande. Först när det Vänsterpartiet Jonas Sjöstedt då, så när det gäller, det är helt rätt, Eurobonds-diskussionen, det är ju Eurogruppen så att säga. Men det skulle ändå, det är ju inte teoretiskt sett ändå otänkbart att man har gemensam skuldsättning också för EU 27. Eftersom här krisen är ju inte heller begränsad till euroländerna. Men jag vill ändå understryka det igen att regeringen motsätter sig gemensam skuldsättning inom EU. Men jag tycker att det är okej att kommissionen nu ger sig uppdrag att titta på en fond, så får man se vad det förslaget blir. Och under den tiden så får vi naturligtvis då arbeta för den inriktning som vi vill se på sådant förslag. Men det är ett förslag man ska återkomma med. Överdelar jag Jonas Sjöstedts uppfattning också om det med att bankens utlåning har enorma möjligheter, och att det ska vara också kopplat då naturligtvis till klimatfrågan. Sverige påpekar hela tiden att det är vad vi vill stå för och se att vi fullföljer det. Vad gäller då avgiften så kommer den inte, MFF, den behandlas inte idag, utan det kommer senare. Men vi påpekar redan nu tillsammans med våra tre vänner i den här F4-gruppen så kallade då, att vi har ingen annan uppfattning i den här frågan, utan vi håller i en restriktiv hållning. Och sedan Kristdemokraterna, Hampus Hagman, deras uppfattning om att insatsen bör vara så pricksäker som möjligt, där av uppdraget till kommissionen att återkomma med en analys och att samordningen när det gäller finans- och arbetsmarknadspolitik, så är det medlemsstaterna som är, men det är bra också om vi kan samordna åtgärder naturligtvis. Jag uppfattade Hampus Hagman som att vi delade uppfattningen vad gäller principerna för en sån här återställningsfond, och att kriterierna även där får vi återkomma till när vi ser förslag, alltså kriterier för vem som ska få vad så att säga, får ligga i förslaget. Men de principer som jag har räknat upp uppfattar jag att vi har samma uppfattning om. Det är helt korrekt som Hampus Hagman säger att det här måste samordnas i, alltså om MFF är en sak och återställningsfonden är en annan, det är två delar så att säga. Och det är viktigt också för att inte MFF bara ska handla om detta, utan den har en strategisk betydelse fortsatt vad gäller forskning och det som vi vill prata om, inre marknad och så vidare. Däremot så är det två skilda saker, men vi vill att beslutsfattandet ska ske koordinerat så att vi vet vad totalen blir för respektive medlemsstat. När det gäller Tina Acketoft då, som är bland annat då, när det gäller värderingar så är till exempel rule of law det listas som en viktig princip i återhämtningsplanen. Den är dock inte då per automatik direkt kopplad till en återhämtningsfond, men vi menar att det är rimligt att man har det med, att står man inte upp för rule of law så är det ju konstigt, är det fel helt enkelt att man då ska få ta del av det här. Avslutningsvis, Miljöpartiet, Amanda Palmstierna, så ja, återigen, Green Transition, ja, vi står upp för det. Jag tycker det är bra att kommissionen är väldigt tydlig och håller i det också, och det vet jag att det finns en majoritet, några som har försökt, och bland annat Polen nämnde att de tyckte att nu kunde man, Tjeckien också, att nu kunde man släppa det här, men vi är väldigt tydliga i det, och ja, det finns en stor majoritet för det, att hålla i det, liksom demokratikravet. Och också ett ansvaret för att för vilka som kan få lån och medel, det går i samma riktning som jag pratat om tidigare. Det måste naturligtvis vara så att man står upp för vissa saker. Liksom att också Amanda Palmstierna nämnde då förhållande till MFF. Vi ser det här som två olika enheter, men inte helst ska beslutas tillsammans för att vi ska ha en koll på vad det är. Eller hur mycket det blir så att säga i åtaganden från olika medlemsstater. Då tror jag att jag har svarat på de frågorna, för ordförande. Tack så mycket, statsministern. Då har vi en runda kvar med talare för de större partierna. Och då börjar vi med Dag Larsson, Socialdemokraterna. Varsågod.
Tack ordförande och tack statsministern för redogörelsen som jag tycker verkar vara klok och rimlig. Det är väl som så att det är extra viktigt nu att fundera på hur vi ska hantera situationen framöver och hur vi ska kunna värna frihandel och globala kontakter och hur vi ska kunna återstarta Europas ekonomier i framtiden. Och där är väl ändå som så att man börjar ändå inse att vi måste agera samfällt för att om enstaka länder enskilt och bara för sig själva kommer att agera för att få igång ekonomin så kommer det knappast att fungera. Vi är så pass beroende av varandra så vi behöver agera allihopa om vi ska kunna slippa och undvika djup och långvarig lågkonjunktur. Sen finns det ju skäl ändå att fundera en del över den sårbarhet som uppenbaras i samband med den här krisen. Jag deltog i förmiddags på socialutskottets sammanträde där Läkemedelsverket medverkade. Och det finns ju skäl att vara oroad och bekymrad över svensk läkemedelsförsörjning på sikt. Vi är oerhört beroende av internationella handelskedjor, av indiska läkemedelsfabriker och annat. Och det visar sig nu då att när den globala världshandeln upphör eller försenas och förminskas så står Sverige sig ganska svagt. Jag tror att Sverige behöver resonera mycket om hur vi kan stärka oss själva, vår beredskap. Men jag tror också att Europa och den europeiska unionen behöver föra ett samtal som handlar om hur vi stärker de mest väsentliga delarna av läkemedelsförsörjning och annan typ av beredskap så att vi kan hantera framtida kriser på ett mer hållbart sätt. Tack för ordet. Tack så mycket. Dag Larsson, Socialdemokraterna. Och då går ordet vidare till Jessica Rosvall för Moderaterna. Varsågod. Tack ordförande och tack statsministern. Jag har två saker jag skulle ta upp. Men först bara ett yttre eller ett tillägg kanske till diskussionen. Det har varit en väldigt bred, många inlägg kring återhämtningsfonden såklart. Och en bred samsyn om jag får göra någon sorts tolkning här ändå. Men precis som Åsa Westlund och Annika Karlsson tog upp så var jag lika provocerad. Eller när vi hade beslutat om de här regionstödspengarna som skulle delas ut och man såg att det gick i proportionellt sett mycket till Ungern och inte till de länder som var hårdast drabbat. Men det vill jag säga, förutom att man är upprörd över det, så är det ju också att det är ju viktigt ändå att vi har is i magen, eller inte gör fort och fel när det gäller den återhämtningsfonden, utan att den faktiskt blir rätt. Sen förstår jag att det är klart att många av de här sakerna behöver ske ganska omgående också eftersom krisen har fått en sån omedelbar verkan. Men som sagt, vi hade två andra saker ordförande som jag ville ta upp. Fortfarande så är det ju såklart att EU-ländernas viktigaste prioritering är att stoppa coronavirusets spridning. Och det är ju tydligt att det är en hel del kvar på den resan innan man kan börja lyfta på restriktioner som har satts in på grund av det här viruset. Förhoppningsvis så är vi på väg dit och vad jag förstår, nu tog inte statsministern upp det, men i inbjudan till den här till rådet så finns det ju, och talas det också om den här strategin för att lätta på restriktioner. Och jag vill bara säga att jag tycker den är bra och det är viktigt att det dokumentet finns och att den här diskussionen sker samordnat. Men i den färdplanen så för att lätta då på restriktionerna så är ju en av de centrala rekommendationerna om att vi i EU kraftigt ska öka testningskapaciteterna i alla länder. Det beskrivs som att det är avgörande för att vi snabbt ska ställa snabba diagnoser och kunna mäta befolkningens immunitet. Dessvärre så är ju Sverige sämst i klassen bland de nordiska länderna på att testa sin befolkning för corona. Danmark testar mer än dubbelt så mycket som Sverige sett i befolkningsmängd. Och som det då framgår i den här strategin, eller roadmappen, så är ju anledningen till att vi ska kunna testa mycket är ju för att vi ska kunna återgå till mer normala förhållanden i EU med fri rörlighet och en fungerande inre marknad och allt positivt som det innebär. Och då undrar jag, så tycker jag så här, det är ju, för att samla den här informationen i alla medlemsländer, det är ju någonting som vi gemensamt inom EU har att göra och skyldighet gentemot varandra. Men när Sverige då har en ganska bristfällig testning så blir ju frågan om vad de andra EU-länderna ser på oss och när de tänker sig att de kommer öppna sina gränser till oss. Så min fråga i det här ensändet till statsministern är ju hur tar statsministerns intryck av de andra medlemsländerna som kommit betydligt längre med sin testning och vad är tanken på att svara ifall man får frågor från de andra länderna vad svensk strategi ser ut? Men jag hade en fråga till också ordförande och det är som flera också andra har tagit upp det är handelsfrågor och protektionism och statsministern lyfter det också och jag har lyft det i princip till alla statsråd på EU-nämnderna här som har varit den senaste tiden inklusive statsministern och jag vet att statsministern delar den här uppfattningen också.
Men i den här roadmappen som vi också har fått utskickade så talas, om man ska citera på engelska, så står det så här: "It is vital to restore and to further deepen the single market." Och det är ju precis, och det är ju extremt viktigt att handelshindren tas bort, att vi får en inre marknad som fungerar, inte bara inre utan även vår världsmarknad fungerar. Och det har vi pratat om förut, att det är viktigt för Sverige i synnerhet, men för Europa också. Och då blir, men vi har också sett den senaste tiden, och det är andra som har varit inne på, att det har ju uppenbarligen inte fungerat i den här krisen. Och bara det att man måste skriva ordet restore gör ju att man kan bli lite upprörd. Och jag tänkte precis som ordförande Åsa Westerlund faktiskt lyfta Macrons och hade använt precis samma ord som Åsa Westerlund, att man blir ju lite provocerad om man tänker för några månader sedan när Macron står och pratar om solidaritet och EUs fördjupade samarbete. Det är inte bara han, men ändå. Och sen så har vi det som vi alla känner till, situationen vi hade för några veckor sedan med att Mölnlycke inte kunde skicka skyddsutrustning till andra länder som behövde det. Och nu så säger man, låter helt annat på den sidan. Så jag vill bara lyfta och hoppas verkligen att statsministern är väldigt tydlig på de här punkten. Att vi måste värna den inre marknaden och se till att marknadens funktionssätt fungerar även i kristider. Men, och såklart nu efteråt. Men jag är glad att den tas upp som den första punkten i den här roadmappen. Tack för ordförande. Tack så mycket, Jessica Rosvall, Moderaterna. Och då undrar jag om Sverigedemokraterna också har en talare. Jag har ingenting att tillägga. Martin Kinnunen kanske har det. Han verkar inte ha det, utan då lämnar vi ordet till statsministern. Varsågod. Tack så mycket, fru ordförande. Socialdemokraterna och Dag Larsson delar helt uppfattningen om behovet att agera samfällt, och det är det som vi har också tidigare, också i ganska tidig skede av den här krisen, tagit upp med både Europeiska rådets ordförande och kommissionens ordförande om att vi måste komma bättre ut här. Dels när vi ska ut ur krisen, men också i framtiden koordinera oss bättre. Ser också bilden vad gäller läkemedelsförsörjning, och här måste vi fundera igenom både nationellt och europeiskt naturligtvis. Samtidigt så, och det är det som gör det svårt. Det som hände i början av krisen tyder ju inte på någon större solidaritet, utan det här bygger på att de här kedjorna, även om man tänker europeiskt, så att det måste verkligen fungera, och alla länder måste veta att framförallt i en tid när det dras åt, när det blir kris, ska jag säga, att det då fungerar, för annars törs man inte göra det här. Så här måste vi måste få till en mycket bättre tingens ordning så att vi kan agera på EU-nivå. För jag tror att det kommer att vara helt nödvändigt med tanke på, också med tanke på de kostnader som finns här i samband med framtagandet av olika läkemedel. Moderaterna då och Jessica Rosvall, så återhämtningsfonden först. Ja, rätt att det inte fort och fel, och det är därför som jag tycker det är bra det här förslaget nu ikväll går ut på att kommissionen först får göra en analys. För som sagt, det är lätt att höfta till med ett antal miljarder euro här och utan att ha någon analys i botten, men det är det som är tanken. Kommissionen får en analys och sen kommer man med ett förslag utifrån den analysen, att hur man vill då rikta pengar och hur mycket och så vidare. Samma gäller då strategi för lättnad av restriktioner. Så det är bra att vi har det samtidigt. Det finns ingen diskussion specifikt om Sverige och tester, men det är helt klart så att alla länder måste öka sin testning, och inklusive Sverige, och det är det som är också strategin. Och vi har ökat rejält testning per vecka. Och tänker fortsätta göra det. Så det ingår i alla medlemsstaters åtagande, även Sveriges. Handelsfrågorna då, protektionism, så håller jag med om att det ska gälla naturligtvis också i kristider, och det som inte har fungerat. Så att jag tycker att det är bra att man säger att man deepen, också här inte bara vill återgå till någonting som det var, utan faktiskt fördjupa den inre marknaden och single market här, och att vi också då tänker på det digitala och allt, tjänster och så vidare som vi har drivit länge, Sverige tillsammans med andra. Så att hoppas vi att det här kan innebära att vi kan gå vidare med den ambition som vi har haft hela tiden. Tack för ordförande. Tack så mycket, statsministern. Och då tänker jag att jag sammanfattar det här samrådet med att konstatera att det finns stöd för regeringens här redovisade inriktning. Och
Vi har inga mer punkter på dagordningen, så därmed så är mötet avslutat. Tack för idag. Tack så mycket.